Nu kommer ett hand, en rätte kompetent och snurra affan är ej bäj. Yeah, dålig speakers, vad jag bäj säger. Och så trots att ställa på hand, det är något i dig säger. Men fan är samma, och du får nog faktiskt speakers, vad jag bäj. Yeah, I just need